Jag är bara ett par kast in i den här fisketuren. Men jag har redan landat min första gädda. Och måste säga att det är en fin liten skärgårdsgädda. Det är riktigt, riktigt blåsigt höstväder idag. Och det är många som frågar mig, vilket är det enklaste sättet om du bara vill ha en gädda? Och det jag ska svara på idag, det är nämligen det här. Vilket påslag alltså. Oh, den är uppe och sprattlar där. Det är en fin fisk där. Kolla på den. Alltså de är helt galna när man lägger ut den här bredvid vasskanten. Ska vara lite schyssta mot nedan, han krokar loss den snabbt. Men ni ser, den har tagit det här betet riktigt djupt. Den ville verkligen ha den här lilla tailjerken. Kolla här alltså. Här har vi en riktigt fin höstgädda. Det här är en stor fin gädda alltså. Den stod här och lurpassade in i vasskanten. Och när den här lilla jerken kom förbi, då kunde den bara inte låta bli. Snack, sa det. Ett klassiskt trick när man fiskar en rovfisk som en gädda, det är att använda mindre beten om man vill ha mycket fisk. Det är nämligen så att alla de här rovfiskarna, de äter ju sina byten hela. Man kan inte tugga sönder bytet. Så man måste använda ett bete som alla gäddor kan få in i munnen. Då får man väldigt mycket fisk. Och det finns ju hur många olika fiskedrag som helst i väldigt många olika storlekar. Men ett drag som är särskilt bra tycker jag är den här formen av tail jerk. De här betena, de har nämligen det här oregelbundna i sig att de sticker iväg åt sidorna som ett jerkbait gör. Och de har också den här fladdrande gummisvansen som ofta verkar kunna vara oemotståndligt både för stora och små gäddor. Och idag är det en helt vanlig höstdag. Jag är ute, jag ska fiska lite på vanliga vasskanter. Och det här är ett av de bästa betena att kasta längs med vassarna. För gäddorna, de står och trycker i ytterkanten av de här vasspiporna. Och kan man ha ett bete som rör sig så här oregelbundet och som pausar upp hela tiden när det står still utanför gäddans gömsle, så kan gäddorna bli väldigt triggade av det här, att det är något som fladdrar förbi och stannar och de måste bara gå upp och ta det. Så det här är ett av de bästa betena som finns om man vill ha mycket fisk, men även om man vill ha stor fisk. Återigen, fungerar verkligen att trixa med den här svansen. För ibland så då ska de bara inte ha den jämna gången, då ska de ha den oregelbundna gången. Och jag tycker att det här betet blir desto mer oregelbundet när man kör svansen neråt än när man kör uppåt.
Den här typen av tailjerk är ett väldigt lätt fiskat bete. Man kan fiska med spinnspö, man kan fiska med haspelspö. Själv brukar jag fiska med spinnspö, det är det jag är mest bekväm med. Och jag väljer lite lättare spön för den här typen av beten. Jag vill ha ett spö runt 100, gärna lite under det, gram i kastvikt. Och anledningen till det är för att det här betet har ganska små krokar. Så om ni krokar en väldigt stor fisk, och särskilt om ni råkar kroka nära båten, så blir det stor påfrestning på de här små krokarna. Har man försivt spö så är det lätt att man drar loss betet ur munnen på gäddan. Medan ett mjukare spö är lite mer förlåtande. Och när det gäller de här mindre betena så behöver ni inte kraften i mothugget för att driva in krokarna på samma sätt som om ni har ett större bete. Och sättet man fiskar en sån här tailjerk på är otroligt enkelt. Jag brukar bara kasta ut den. Och sen brukar jag veva, kanske ett par vevtag. Och peta till den lite med spöstoppen. En liten jerk. Och så gör en pausning. Vevar, jerkar till den. Veva, jerkar till den. Och så håller jag på så där. Och det som framförallt varierar är hur länge jag låter det här betet hänga i spinnstoppen. Och även hur hårt jag drar hem betet. Ibland drar jag hem det väldigt hårt. Jag får liksom en väldigt aggressiv gång. Ibland så drar jag hem den mycket mer sävligt. Och ett litet trick som man kan göra är dels att man kan sitta på vilken jiggstjärt man vill. Men man kan också vinkla den här jiggstjärten åt olika håll. Och beroende på hur ni sätter den här jiggstjärten så kan ni få betet att gå djupare eller grundare i vattnet. Beroende på vilket fiskedjup ni vill att det ska fiska på. Alfred, vad ska vi göra för något? Vad vill du göra? Vill du fånga en fisk? Vill du fånga en gädda? Ska vi fånga en gädda på det här draget? Ska vi göra det? Kom där, vi åker upp här lite på vassen. Ska vi kasta? Du ska få kasta, lilla gubben. Ser du draget, Alfred? Ja, där är draget. Ser du, det simmar med svansen. Bravo, Alfred. Bravo. Bravo, upp med den. Upp med den. Bravo, gubben. Ska pappa ta upp den? Ja. Ja. Oj. Kolla, gubben. Ska vi ta kort med mamma? Vänta. Ja. Vad ska jag göra med den här då? Ska vi släppa i den? Många av er känner säkert igen det här betet sedan tidigare. Det här är ju ett Abogasia svartsonker MacMy. Det som har hänt är att man har gjort om formen och det är helt nya färger. Jag vågar påstå att det här betet fiskar bättre och är hetare än någonsin. Så vill du ha en av de allra säkraste fiskfångarna i din beteslåda, då tycker jag att du ska spana in det här betet. För det kommer göra att det rycker ordentligt i spöt när du är ute och fiskar gädda. Nej, det ska bli jävligt kul i alla fall. Oj, jag har en gädda till på. Okej. Du, nu får du vara med på min film, Claes. Ah, nice! Du, jag har en gädda på här på en MacMy, Claes. Vad cool! Ja. Jag är ute i skärgården och kör lite idag och vi nappar på väldigt bra här på den här lite tånglakefärgade med guldsvans. Fan vad bra, jag tycker. Skärgården lever.
Det gör den, i allra högsta grad. Det finns gäddor. På MacMe också. På, ja, precis. MacMe. Så... Ja, det ser kul. Skicka en bild sen så jag ser det. Jag skickar på den här på direkten får du se. Men du, vi hörs sen då, så syns vi imorgon. Ja, vi gör det. Vi hörs imorgon. Tja. Hej.